Avskogning. Ett av våra tids största men kanske minst kända klimathot. Varje år minskar världens skogsdäcken med över 12 miljoner hektar, motsvarande 36 fotbollsplaner varje minut. I den takten försvinner ett helt Sverige täckt med skog var sjunde år. Inte nog med att detta sätter sina spår på miljön i form av högre halter koldioxid i atmosfären. Därtill kan det komma att få stora konsekvenser både för jordens ekosystem och för den biologiska mångfalden. Faktum är att världens avskogning idag kan jämföras med utsläppen från den globala transportsektorn på cirka 14%. Trots de här siffrorna räknas detta problem inte in i FNs klimatkonvention och dess Kyoto-protokoll för utsläppsminskningar, och inga incitament finns därför att minska avskogningens påverkan på klimatet. Det är träden som tar upp koldioxiden från luften. Den koldioxid som bevarar värmen i jordens atmosfär. Då vi hugger ner i träden i Amazonas, Ryssland och Sverige för att ge utrymme för djur att beta, för att använda skogens råvaror och för att skapa ny brukbar mark. I takt med avskogningen så ökar koldioxidhalten på jorden, och då finns det färre träd som kan absorbera koldioxiden. Jorden har en atmosfär bestående av olika gaser som bevarar solens värme, växthusgaser. Jorden har under sitt liv genomgått många perioder av hetta och orkaner samt långa istider. Idag ser vi dock att människan påskyndar en uppvärmning. Då människan ser till att mer och mer koldioxid finns i atmosfären studsar mer värme i molekylerna, och värmen bevaras i atmosfären. Med hänsyn till fotosyntesformen kommer även syrehalten att minska. Det syre som djur och människor behöver för att andas, för att leva. Varje träd hushåller med tillräckligt med syre för 3 personer. Det här kommer inte hålla i takt med växande befolkning. På kort sikt ser vi dock växthuseffekten som ett större hot än den långsiktiga konsekvensen. Syrebrist. Växthuseffekten innebär konsekvenser som smältande is, något som i sin tur kan komma att ändra den livsnödvändiga golfströmmen. Dessutom kommer vi bli tvungna att möta klimatförändringar som hänsynslösa stormar, omfattande översvämningar, för att inte tala om ohanterbara temperaturskillnader. De länder som ligger runt om ekvatorn ligger i den högsta riskzonen. I medelsnitt ligger världens population 24 grader från ekvatorn, norr och söder. Utöver den omtalade växthuseffekten kommer vi även se andra effekter som påverkar ekosystemet. Med avskogningen förlorar djur sina hem, och då ekosystemet fungerar som en kedja där allt hänger samman kan minsta förändring vara förödande. Och nyckeln i ekosystemet är den biologiska mångfalden. För en arts överlevnad, speciellt vid klimatreella förändringar, krävs olika alleler, som är variationer av en gen. Om fler och fler djur förlorar sina hem och dör ut, minskar den mängden alleler som ska klara av förändring, vilket i sin tur leder till utrotning som hotar ekosystemet. Om insektsätande djur dör ut kan vi få överflöd av exempelvis flugor och myggor. Detta är bara ett exempel. En tredjedel av alla träd som huggs ner används idag till att producera papper. I Sverige används så mycket som 235 kilo papper per person varje år. En siffra som förväntas öka med över 20% i år 2020. Det här sätter såklart hög press på världens pappersindustrier, något som i sin tur sätter avtryck på miljön. Inte nog med att avskogningen i sig bidrar till växthuseffekten, dessutom bidrar drivandet av pappersfabrikerna till enorma utsläpp koldioxid. Det säger sig självt att något måste göras. En förutsättning för att minska pappersindustrins miljöpåverkan är dels att vi som skola börjar hushålla med pappersprodukter, men framför allt så måste vi börja återvinna. Återvinning av pappersprodukter har pågått länge. Returpapper är en eftertraktad råvara för pappersproducenterna och ett viktigt komplement till ny fiber från skogen. Återvinning bevarar nämligen naturens resurser som annars skulle användas som råmaterial för att tillverka nya produkter. Att återvinna 1 ton papper sparar 2584 liter olja, 26500 liter vatten och 3 kubikmeter deponeringsutrymme. Återvinning är inte bara bra för miljön, utan även tillfredsställande att man gjort skillnad för världen. Varje dag säljer kafeterian på skolan cirka 40 koppar kaffe. Det kanske inte låter så jättemycket, men på ett år kommer vi upp i närmare 10500 pappersmuggar. Hur många pappersark som skrivs ut varje år har vi i dagsläget inga siffror på, men att döma av hur många skriftliga prov som skrivs på VRG varje år så blir det en hel del. Så vad händer med allt papper som används på skolan? Med 72 klassrum och endast 12 pappersinsamlingar är det inte sällan det ser ut så här. Mugg efter mugg, papper efter papper, allt hamnar i skolans papperskorgar. Och sen då? Jo, ut bland skolans sopor och därefter raka vägen till tippen,
där i 9 på alla 10 eldas upp. Det låter ironiskt, men så här är det faktiskt. Som en av Sveriges bäst beriktade skolor ansåg vi att det här var inte acceptabelt. Vi bestämde därför för att åtgärda problemet. Det första vi gjorde var att se till att varje klassrum, både på samlings och VG, fick en pappersinsamling. Därefter så ordnade vi så att resten av skolans papperskorgar, främst det som stod i korridorerna, kompletterades med varsin låda med pappersinsamlingar. Allt för att det skulle bli så enkelt som möjligt att skilja papper från annat skräp. Samtidigt tog vi kontakt med diverse återvinningsföretag och jämförde priser för upphämtning. Efter att ha vägt de olika företagen mot varandra beslutade vi oss för att sätta kontrakt med ett visst företag. Så varannan vecka tömmer våra numera 8 återvinningskärl. Tidigare fanns det endast 5. Vi kan nu se skillnaden. Pappret i de vanliga papperskorgarna har minskat betydligt. Mer och mer papper återvinns. Det här pappret återvinns tidningspapper och toa- och hushållspapper. Det är tack vare det här som behövs färre träd till nytt papper. För att ytterligare minska pappersproduktionen hoppas vi i framtiden på att så mycket som möjligt digitaliseras. Bland annat hoppas vi, trots att det kan innebära en stor utmaning, att fler kurser börjar använda sig av digitala läroböcker. Något vi själva tycker fungerar minst lika bra som traditionella pappersböcker. Dessutom stöttar vi att skolans examinationer sker med hjälp av tjänster som DigExam, då detta minskar bruket av det uråldriga pappersproven. Runt om i Sverige pågår nu en trend där kommun efter kommun ersätter sina vanliga papperskorgar med återvinningspapperskorgar. Genom vårt projekt har vi sett till så att VG blivit en del av den trenden. Varje steg räknas, även papperssteget. Om vi återanvänder och minskar bruket av papper så behövs färre träd. Och på längre sikt är det det som krävs för att minska den höga koldioxidhalten. Fler träd kommer finnas för att ta upp koldioxiden från atmosfären. Fler träd kommer finnas för att bevara djurens hem och resurser. Fler träd kommer finnas för att förse oss med syre. Vad Papercup gör krävs för att inte förstöra jordens sköra ekosystem och för att inte förstöra vår planet, vårt hem. I see trees of green, red roses too. I see them blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying how do you do. They're really saying I love you. I hear babies cry, I watch them grow. They're like much more than I'll ever know. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful world.